Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är en del av uppgift 5 på kursen. I den här videon ska vi använda en textur för att växla mellan material på en yta. Vi går tillbaka till shading-miljön och markerar den 11:e sfären och ger den ett nytt material. Kalla det här materialet för texture select. Vi ska nu använda några av noderna från tidigare material genom att kopiera och klistra in dem. Börja med att kopiera alla noder utom material output-noden i den 8:e sfären, den med stenarna. Och då markerar du noden. Du kan hålla musen över shader editorn och trycka home för att zooma ut så du ser allt. Och ja, du kan göra så här. Du kan markera material output-noden. Sen trycker du Ctrl I för att invertera den här markeringen. Då har du markerat allt utom material output-noden. Och så kan du kopiera den med Ctrl C. Och markera den 11:e sfären. Och klistra in med Ctrl V. Och då kan du använda G för att flytta de här noderna lite grann. Gör sen likadant med den 3:e sfärens noder. Då är det spegelbollen vi pratar om. Markera den. Och här är ju bara en enda nod. Så jag markerar den. Ctrl C och så går jag till 11:e noden. Och Ctrl V, klistra in den. Och G och flytta lite på den. Och lägg till en mix shader. Då är det Shift A, shader och mix shader. Och koppla in spegelbollens nod i mixshaderns övre shader input. Då tar jag den här och drar den till övre facket. Så. Och jag kan fälla ihop den här noden. Jag kan trycka här uppe. Eller jag kan också trycka H för att lägga ihop den lite grann så den inte tar så stor plats på skärmen. Och sen så tar jag det här nodnätverket, drar ner det här nere lite grann. Och så kopplar jag in stenmaterialets BSDF-output i mixshaderns undre shader-input. Och vi ska även hämta den handmålade texturen från sfär nummer 10. Så jag markerar den och då tar jag själva image-texture-noden här. Kopierar den och så går jag till sfär nummer 11 igen. Och här uppe någonstans så klistrar jag in den. Och jag låter den här texturens color output gå till faktor inputen på den här mix-shaden. Sen lägger jag till en UV-mapp här som ska få styra den handmålade texturen. Så input, texture coordinate och UV. Och nu kan jag då ta bort den här principled BSDF-noden. Den behövs inte längre. Istället så drar jag in mix shaders shader output till material output nodens surface input. Och zoomar jag in så här så ser jag att det är ju den handmålade texturen som styr vilket material som ska ligga på ytan. Jag renderar ut det här. I nästa video ska vi använda materialindex för att lägga olika material på olika ytor i en mesh. Vi ses i nästa video. Tack och hej!